Får vi säga grattis till den nya biskopen i Linköping? Tack så mycket. Hur går tankarna när man står där och vigs till sitt ämbete? Man tänker ju naturligtvis på alla generationer av biskopar som har gått före i tiden. Och samtidigt så tänker man också på alla de människor som bär en i förbön och omtankar en sån här dag. Det är fantastiskt. Jag får säga grattis till nya biskopen i Visby stift. Tack så mycket. Jag blev mer berörd än vad jag hade kanske förväntat mig. Inte bara vid själva vigningshandlingen utan också i hela gudstjänsten faktiskt. Nu tar vi en liten snabbkurs i latin här. Ditt valspråk är på latin. Ja. Duck in altum, och det betyder att lägga ut på djupet. Vad vill du säga med det? Att vi i det samhället vi har nu så behöver vi faktiskt lägga ut på djupet och söka djupare efter både gemenskap, livets mening och efter både vackra, goda och sanna i våra liv och i odlade relation till varandra. Vi behöver ha mer tillit i samhället än vad vi har idag. Fatta mod, ge världen liv. Jag tänker att vilka utmaningar vi än möter som människor i våra privatliv eller vi tillsammans som kyrka eller samhällsmedborgare så ska vi aldrig tveka om att vi när vi gör saker tillsammans så kan vi fatta mod och möta de utmaningar vi har med hoppfullhet.